har ändrat saker och inte riktigt att få vara så. Ja, ja. Ja. Yeah.
jag skrev in så att jag är sånt och annat kommer att spela. Thank you.
Vem har du sagt det?
Ja, jag sa han hade Så kommer in lite kanske.
Yes, absolutely. Okay, for looking. For the time. Thank you.
standby. Till 11. Om det inte kommer något 11 så... Thank you.
Thank you.
Bagarmossen. Thank you.
ursäkta.